Gandalf in. Och nu ser man att det kommer väldigt mycket folk här och alla vinkar glatt här och de tar av sig sina huvudbonader. En del knäpper upp ryggsäcken, tar upp en smörgås och kastar den för att se hur mycket den studsar i vattnet. Släpvagnar, stegar, hästar kommer inte tyvärr med. Förr i tiden gjorde de det. Det var en stor bit. Och här kommer en svag häst brummande. De hade hästar på mastan förr. Det är stort kavalleri, jag tror närmare 2000 hästar i början på 1800-talet. Men att isen låg aldrig riktigt bra så att hästarna frös här ute. Så de kom ju aldrig i land. Men Oldsberg då? Nej, han är borta. Vad är man? Vinner man ett pris för att komma till mastan ska man ju se till att man kommer hit. Oldsberg, vad är du? Är du i vattnet eller vad är du? Jag har precis lagt till i Marstrand, om ni kommer ihåg förra programmet, så vann jag en resa just hit. Och jag ska leta reda på Kalle Sändare, för det är ju han som har gett mig resan. Han får ju också visa vad jag har vunnit, guida mig runt lite grann. Jag ska bara kolla så allting är okej. Slagsidekompensatorn och skörbjuksdurken ser okej ut. Man är väl en gammal sjöbjörn. Ska vi se vad han är, den där stollen. Kalle? Ja, du har äntligen hittat Kalle. Vad är det nu jag har vunnit för någonting på den här resan? Vad är det jag ska få göra? Först och främst har du vunnit en resa till Marstrand. Vilket vi börjar nu. Ja. Och sen kan jag tala om att det finns flera byggnader som ska restaureras på Marstrand. Och då tänkte jag, då ska du vara med och jobba med det där. Och så är det en tävling ikväll, det är stavhopp. Ingångshöjden 5,20. Ja. Klarar du inte det så får du gå till Göteborg. Tala om att vi är på en båt, undrar om inte jag har sett dig förut? Ja, det beror på Eskekärn, menar du? Eskekärns brudras sällskap. Ja, det är ungefär. Det är grävligt vi just tog i. Vad trevligt att vi är här tillsammans. Ja, jag tycker att det är jättebra. Vad jag saknar egentligen, vet du vad det är? Nej. Allsång. Ja, allsång saknar du alltså? Ja, precis. Precis, det är så. Men vad gör det för någonting? Den här båten går ju så fort så att det är väldigt snart framme. Ja, vi kan ju hoppas på det. Frågan är vart vi är på väg bara. Ja, jag vet inte så noga. Jag sa Marstrand i alla fall, men det är inte säkert. Nej, jag har inte sett vart den här båten går. Nej, inte jag heller. Detta är ingen båt. Ser det inte ut att vara en strand heller? Nej, detta är ingen båt. Nej, vad är det? Det är en björnbur. Björnbur är det. Ja. Nu har vi tagit oss nästan hela vägen upp till fästningen. Vi är bara en liten bit ifrån. Vem är det som konstruerade den här jätteanläggningen? Jag tror att han heter Ragnar Karlström på sin tid. Jag är inte säker på det. Eller Karlsten eller någonting sånt där. Ja. Eller ja, inte Johansson. Jag tror han heter... Ska du kanske fundera lite på det där så kan jag ta och gå bort och titta om vi får komma in. Kan du stå och grubbla lite vid kanonen? Kan jag nog göra det? Ja. Gå in och kolla det. Jag väntar här. Ropa på mig. Fullkomligt omöjligt det här. Kalle är borta och intendenten hittar jag inte. Jag vet inte var någon av dem är någonstans. Jag är alldeles ensam här. Jag vet inte vad jag ska ta mig till riktigt. Man kan... Vad är det ni letar efter? Är det någon person eller någonting här på... Ja, jag antar att jag letar efter er. Om det nu är så att ni är intendent här. Jag är intendent här. Det innebär ju att ni kan visa mig runt lite grann på fästningen möjligtvis. Så gärna. Är det något speciellt ni vill se, unge man? Det vet ju ni bättre än jag. Ja, men jag är gammal. Ja, det är inte jag. Nej. Ska kom då, gå vi den vägen. Ska visa något roligt. Inte den vägen. Kan intendenten möjligtvis svara på om det är originalglödlampa och ledningar från 1600-talet som vi ser? Nej, det är det inte. Utan det är i mitten från 1500-talet därifrån istället. Ja. Så att det har ni fått lite grann
missuppfattning om det där. Ja. Men jag fick i alla fall en liten ledtråd om hur det skulle vara. Ja, ja, jag tittar noga på den. Ja. Nu har jag väldigt mycket att göra, så att ursäkta mig, jag ska gå på städa i Lasse-Majas cell där uppe. Ja. Så att kan passa bra, du verkar vara en väldigt sällsam person. Ja, speciellt idag. Ja, det är sällsynt, får jag säga. Gå och titta här. Ja, jag ska göra det. Och lär er. Du, det är lika bra att jag går med dig. Ja, det var ju bra att jag följde efter intendenten ända hit. Vad ska vi hitta på nu? Jo, vad vi ska hitta på. Den där. Jag måste gå in och titta om det är städat hos Lasse-Maja i cellen där. Ja, jag ska titta. Ja. Ska jag titta lite så länge lite på kartan här. Man har nämligen gett mig en sådan som man ska kunna orientera sig här på fästningen. Den byggdes ju 330 år sedan. Eller den stod färdig då i alla fall. Jag tror jag är nere i hörnet här någonstans. Men det är klart att det beror på vilket håll man håller den åt. Det är inte lätt det här med vädersträck och annat. Speciellt inte så här nära havet på västkusten som vi är. Borde jag kunna lista ut detta, men så pass skicklig är jag inte i denna konst. Ja, det ser ju väldigt, väldigt fint ut det här i alla fall. Såg ut som att det var svårt att inta den. Jag har förresten hört att den aldrig intogs annat än med list. Danskarna körde lite fula knep och grejer, de brukar ju hålla på med sånt. Och fick genom det faktiskt fästningen genom att lura sig till den. De utgav sig för att vara många fler än vad de egentligen var. Och svenskarna trodde på detta och kapitulerade utan en enda liten strid. Så att men det var då det. Det var svenskarna på den tiden. Nu är vi mycket smartare och finare och bättre. Och riktigt solid granit, bohussten och fint och så verkar det vara här. Jag är imponerad faktiskt. Jaha, och vem är ni då? Vem jag är? Jag heter Erten Mörten. Jaha. Erten Mörten. Jaha, ja. Min moder heter Druvtratt. Jaha. Mm. Men var är intendenten någonstans? Han gick ju in här alldeles nyss. Intendent för vad då? Ja, för fästningen. Har aldrig funnits. Det har aldrig finnas någon intendent här. Jag har varit här sedan 1872. Ja, det märks. Ja. Ja, då kanske ni kan visa mig cellen. Erten Drampan heter han som håller på att måla där nere. Ja. Och det är en bror till mig. Ja, ja. Min ja. Far heter Stuvtratt. Och jag hade en bror som gav sig väg till Amerika. Ja. Han heter Tratt-Tratt. Ska vi gå in och titta då? Tratt-Tratt. Erten Mörtum. Ja, Erten Mörtum. Böj er nu. Varför lejon på väggen? Ja, det är vackert om inte annat. Ja, jag får hålla med. Jag är benägen att göra det. Gradbeteckningarna som ni har på er, vad står de för? De står för att på höger sida har jag dessa. Och på vänster sida har jag dessa. Så att det spelar ingen roll om man möter en person som ställer sig där eller där. Så ser den alltid att de har gradbeteckningar. Och vad de betyder, det ska han inte bry sig om. För det är en hemlighet, det är en militär hemlighet. Innebär det att ni också för befäl över kanonen? Kanon? Vilken då? Vilken då? Kanon? Kanon? Ja, kanon så kan väl du. Ska vi gå? Va? Det finns ingen kanon här. Då får du visa mig. Jaha, så här får ni inte göra. Det är jag som är chef. Jag är kanonchef här. Ta bort armarna och händerna från... Vad håller han på med? Vad har han för grad egentligen? Ser han inte att jag har mer guld än honom? Det är kommandanten du talar med här, va? Det finns ingen kommandant här. Det är jag som är chef. Det är jag som är kommandant. Om ni slutar bråka om det så kanske jag kan få fyra kanonen istället. Nej, du! Du har ju inte ens uniform. Kan inte jag få göra det? Han kan väl inte... Han är ju inte ens uniform. Nu är ni tyst, annars får ni sitta i cell här. Sitta i cell? Ja, det ligga. Ja. Ja, den här apparaten som står här, den tillhörde ju tyvärr inte fångarnas kök, utan det var ju befäl och de anställda som var militärer här. Bland annat, de hade möjlighet att koka och koka längre och kortare tid. Maläten fisk åt det mycket här, och så hade vi bland annat en vadmalslimpa som var mycket populär bland personalen. Och jag kan tala om att det är lite, inom parentes, lite recept. 4 kokta ägg
blandas försiktigt i en liten karott med saltvatten direkt från havet. Har man inte havsvatten, ta gärna en bit pastej och lägg runt äggen. Låt dem sedan ligga stilla på bordet en kvart, en halvtimme eller 45 minuter, en dag eller en förmiddag eller när som helst, när tiden räcker till. Då kan jag säga så här också att när denna vagnen togs i bruk, det var i början ut av vårterminen, för soldaterna hade olika terminer alltså. En termin var en kort tid, två terminer var ju egentligen längre, men vi delade de två terminerna i en termin. Så på så sätt så hade vi två kokpunkter här alltså. Maten var ju gudomligt kraftig, det var näringsrikt, sjögräs åt. Vi hade exempelvis på midsommartid, då hade vi ingen direkt mat, utan då åt vi varandras mat helt enkelt. När vi talar om mat, jag blir så hungrig. Jag tror jag går in på mässen här, officersmässen, och äter ett skråmål. Varför inte klippgröt? Det är gott, är det. Ja, det var väl inte alldeles så roligt när det blev så här. Var väl inte riktigt som du hade tänkt det kanske. Men jag tycker att detta var väldigt roligt i alla fall. Jag har lite grejer här. Jag fick tag i ditt lilla svärd också. Obeväpnad och utan grejer så är man inte så kaxig, eller hur? Nej, nej. Du kan sitta här. Har du inte varit lomhörd innan så blir du det nu. Har du så trevligt. Ställ på kanonen så sticker jag en sväng. För jag tänker inte stå på det. Så fick jag sitt slut skjuta kanonen, var inga problem. Lätta, snabba, enkla grejer. Det blir så mycket enklare om man gör som jag vill från allra första början. Och ni gör ju naturligtvis som jag vill, även då jag säger att vi ses nästa vecka. Titta på oss då. Hej så länge.